Radio Sölvesborg. Välkomna till Sölvesborgs närradio 92,0. Vi sänder programmet som heter Malin möter, och idag har jag i studion Kit Mårtensson. Välkommen. Tack så mycket. Och ja, vi känner ju igen dig från att du är engagerad politiskt för Moderaterna. Stämmer det? Jag känner också igen dig för att du är sjuksköterska. Ja, ja. Det är vad är din sysselsättning just nu? Just nu är jag tjänstledig helt och hållet ifrån mitt nuvarande arbete som enhetschef i hemtjänsten här i stan. Och har varit helt tjänstledig sedan början på oktober. Så det är inte så länge. Och då arbetar du politiskt? Bara politiskt. Bara nu. Politiskt, ja. Mm. Hur stor är den skillnaden gentemot att jobba som enhetschef? Ja, jag äger ju min tid på ett helt annat sätt. Jag styr ju vad jag ska göra. Förutom de här schemalagda mötena man har, så styr jag ju var mitt engagemang ska ligga någonstans. Mm. Och jag är ju då drygt 80%, tror jag heter det, att jag är politiker. Men ja, man får väl dubbla det i alla fall med tiden det tar. Det är ju så, ju mer man sätter sig in i saker, ju intressantare blir det. Är det svårt att sätta gränser? Mycket. Att hålla dig privat? Mycket svårt. Ja. Mm, det är det. Har du någon som säger till dig, nu Kit, nu får du tagga ner här. Nu ska vi vara lite, nu ska du vara hemma och vara Kit. Inte... Ja, det är väl mina barn som håller mig lite i örat. De är rätt så bra på det. Ja. Har du barn hemmaboende eller du har alla barnen utflygna? Alla barn är utflygna, men jag kan nästan säga att de är hemmaboende. För tar jag en cykeltur på 4 kilometer drygt så kan jag hälsa på dem allihop. Du har fått dem så nära dig. Mm. Mm. Det är en gåva. Hur har det kunnat bli så då? Jag vet inte. En del hävdar ju att de inte har klippt navelsträngen. Jag hävdar ju att vi har en fantastisk sammanhållning i vår familj. Jag var ju hemma med dem i 14 år, så att jag tror ju att det är en del av det. Att vi har nära relationer, olika sorters relationer. Jag har 4 barn och 4 väldigt olika individer. På alla tänkbara sätt, det vet ju alla som har barn, att bara för att de är syskon så är de ju inte lika. Nej. Men vi har goda relationer. Sen svajar det ju, så är det ju, vi är ju människor. Man älskar ju inte allt hos sina barn, även att det är ens barn. Så har de ju egenskaper, kanske främst de som man inte är så nöjd med hos sig själv, som kan vara svåra ibland. Men vi umgås mycket och det är det bästa i livet. Så är det familjen. Ser du dig själv i alla barnen eller ser du dig själv i några av dem? Jag ser nog vissa delar i alla av barnen. Sen mer i något av dem än i något annat. Om du skulle beskriva dig själv, vad skulle du ta fram för egenskaper då? Ja, främst är jag väl fruktansvärt envis. Och ganska högljudd kanske. Pratar ju mycket och ger man ju inte. Nej. Du sa att du har gått hemma i 14 år med barnen. Mm. Och du bor på Listerlandet. Ja, på Krokås. Krokås. Mm. Är du född och uppvuxen hela tiden i Krokås? Eller var kommer? Jag kommer från Karlshamn. Träffade en man från Krokås. Och så blev det Krokås. Och så har det stannat där. Mm. Mm. Paradiset på jorden. Men när du växte upp i Karlshamn, bodde du, ja, man bor ju vid havet och man bor i Karlshamn också, det gör man ju, men bodde du så nära havet som du gör nu? Nej, det gjorde jag inte. Vi bodde ju centralt i Karlshamn oftast. Mm. Och när du då hade gått hemma i 14 år, var det barnen som gjorde att liksom de hittade sin arena till kompisar och vänner som gjorde att du sen plötsligt kände att nu ska jag bara jobba? Eller vad var det som drev dig till att... Nej, jag hade nog gärna fortsatt att gå hemma, men min man var ju yrkesfiskare på den tiden och fisket började ju regleras när vi hade 3 av våra 4 barn, och när 4:an kom så började det att bli tufft för honom.
Så att jag började lite smått och jobba som vårdbiträde, timanställd. Redan då när det var fiskestopp. Mm. Och sen när vår yngste då började närma sig skolåldern så insåg vi ju att vi var tvungna att ha två inkomst. För att hans fiske var ju på upphällningen helt och hållet. Så att då så bestämde jag mig för att ja, då får väl jag börja plugga då. För jag ska ju med ha någonting som jag brinner för och jobba med. Mm. Vi hade ju satsat allt på att han skulle kunna fortsätta fiska fastän att det var så tufft. Mm. För det var ju hans liv och är ju fortfarande. Han har ju jobbat på land nu i många år, men det är ju havet som han brinner för. Så är det ju. Mm. Det är inte ett jobb, det är ju ett sätt att leva och vara fiskare. Så är det ju. Så då började jag plugga. Så när vår yngste började i förskoleklass så började jag på komvux. Mm. För att läsa upp då till att komma in till sjuksköterska, eller läser man undersköterska först, va? Ja, målet var diakon eller präst. Jaha. Men efter 3 terminer på komvux som täckte in så jag skulle kunna söka in till vad som helst så insåg jag att jag kan inte pendla till Lund i 5 år för att det tog så mycket på mig själsligen att vara så mycket från familjen när jag inte hade varit det innan. Som det ju krävde när man pluggade. Ja. Så då valde jag diakonspåret. Och då ska man ju antingen vara socionom eller sjuksköterska. För att kunna gå vidare. Så det var planen. Det känns som att de yrkena, de flätas ihop lite. För de bygger ju mycket på att man ska lära sig om relationer. Och skapa relationer och vidhålla dem. Precis. Är det det som lockade dig? Ja, och just att göra skillnad för människor, det har alltid varit viktigt för mig. Och är fortfarande. Men fanns det en tanke när du gick hemma med barnen att du skulle vidare studera senare när barnen blir äldre? Eller var tanken att du skulle vara en hemmafru? Det var tanken att jag skulle vara hemma. Ja. Det hade jag inte lidit av. Nej, men samhällets utveckling, för det är ju en utveckling i samhället att fisket inte blev som det blev så att man kunde fortsätta och jobba med det på det viset. Då är det ju ett avgörande tillfälle som har gjort att du fått göra förändringar i din livssituation. Ja. Har du några andra tillfällen som har gjort, som jag tänker, nu är du politiskt engagerad. Mm. Finns det något där som har gjort att frågor väcktes eller intresse väcktes för att börja? Ja, jag har ju fått höra sen jag var liten att med den svadan jag besitter så du borde bli politiker, fast jag har aldrig tänkt så. Nej. Sen en sen höstkväll 2009 så ringde Jeppe Jonsson mig som då var aktiv för, ja han är ju delvis lite aktiv ännu men han har ju varit riksdagsledamot här från Sölvesborg. För Moderaterna och frågade om jag ville stå på kommunfullmäktigelistan till valet 2010. Och min första tanke var att det inte var Jeppe utan att det var någon som drev med mig. För första gången jag röstade på Moderaterna var 2006. Och detta var då 3 år senare. Och jag frågade han flera gånger på telefonen, men är jag verkligen moderat? Och eftersom jag alltid har tyckt mycket så har jag skrivit mycket insändare och han hade följt dem och det var därför han ringde mig och han menade på att de var moderata. Så jag lovade han att fundera och återkomma och dagen efter skrev jag ut alla dåvarande riksdagspartiernas partiprogram och fyllade ett helt golv hemma med dem och la mig och kryssa med röd penna för det jag höll med om. Och med blå penna för det jag inte höll med om. Och det är väl den gången i mitt liv där jag har känt mig så grundlurad. För jag har gått och trott att jag har varit något annat än moderat. Men det har jag varit i hela mitt liv. Det insåg jag ju då. Så att svara ja på hans fråga blev väldigt enkelt. För jag kände att jag måste ju förklara för alla människor att ni måste verkligen veta vad ni röstar på. Ni får rösta på vad ni vill men ni måste verkligen veta vad ni röstar på och varför. För jag har inte vetat det. Nej. I 44 år. Det tog 44 år för mig till jag första gången röstade på Moderaterna. Och det skulle jag ha gjort från första gången jag var röstberättigad. Ja. Och då tänker jag liksom att då har du ju ändå gått tillbaka till
och se på dig själv. Mm. Vad är jag för en person och vad har jag för värderingar i mitt liv? Ja. Vad om man backar och ser hur har jag handlat i vissa situationer? Precis. Har jag handlat utifrån de här riktlinjerna och vad de här står för och så? Mm. Idag har man ju annat valkompass och sånt här som man kan titta på. Så, och det kan, då tänker man just i stunden, ja, men så här tycker jag nog, men hur handlar jag? Det är väldigt mycket att man som människa ska se, man tycker och gör en åsikt men man handlar på ett annat sätt. Mm. Precis, och det är viktigt. Det måste gå hand i hand det där. Men jag tänker det här du skulle prata om, eller du sa innan att du ville jobba som präst. Mm. Har du någon religiös tro? Ja. Ja, det har jag haft med mig sedan barndomen. Så du är uppvuxen med att gå i kyrka? Och ja, min mamma gick inte så mycket i kyrkan mer än när det var jul och sådär som många gör, och speciellt våra äldre. Men jag var ju med i kyrkans barntimme och fortsatte sen i olika kyrkliga aktiviteter och sjung till kyrkan sedan jag var liten och har fortsatt sjunga fortfarande i kör och är aktiv i kyrkan. Det låter som att du gärna söker dig till intressen eller engagerar dig där det finns en slags gemenskap. En samhörighet med andra. Mm. Kyrkan, politiskt och sen liksom att man också vill förmedla budskap och ha en relation med andra. Just i yrket som sjuksköterska eller diakon eller präst. Mm. Har jag fått rätt uppfattning? Ja, det har du. Ja. Mm. Ja, göra skillnad helt enkelt. Ja. Jag tänker på, finns det några människor som har påverkat dig? Har du någon liksom människa som du har som är din mentor eller en grupp? Det finns ju enskilda individer som har gjort avtryck, som har gjort att jag har gått den väg jag har gjort. Siv Cederblad, tidigare kyrkoherden i Mjällbys hustru, som också var diakon i Mjällby. Hon var bidragande till att jag äntligen tog steget och började läsa. Ja, det var hon. Hon när jag lärde känna henne via kören och via kyrkan så kände jag att hon var en människa som jag skulle vilja vara. Alltså vara en sån sorts människa. Mm. Med så stort hjärta och så stor människokärlek. Hon smittade av sig till dig. Ja, det gjorde hon. Det gjorde hon. Och ja, jag har henne. Hon har en speciell plats i mitt hjärta. Mm. Ja. Sen är ju du som du inte är född och uppvuxen här i Sölvesborg. Flyttat hit från Karlshamn. Mm. Krokus är ditt område, eller är det ditt smultronställe? Ja, det måste jag säga. Att man behöver inget annat när man bor så. Det är ju en förmån utan dess like. Men om du tar med hit människor som inte är härifrån, då tänker att du ska visa upp Sölvesborg. Mm. Tar du Krokus enbart då, eller finns det delar av... Nej, det gör jag nog inte. Krokus vill jag ju gärna ha som mitt smultronställe. Min plats på jorden. Och familjen står såklart. Sölvesborg har ju många, många underbara ställen. Vi har ju stränder längs hela kusten. Finns ju fina stränder hela vägen. Så man kan ju köra egentligen precis var som helst. Fördel för de mindre stränderna då. För vad jag känner liksom. Jag åker ju hellre till Torsön, till Sandviken till exempel. Mm. Om jag ska visa någon en härlig strand här. Till exempel. Finns ju om det kommer hit någon, jag ska ha familj hit om någon vecka uppåt från landet, och då är det ju våra fina restauranger. Vi har ju jättemycket fina restauranger här. Som jag hoppas att kommuninvånarna verkligen uppskattar. Finns ju så mycket fina guldkorn att njuta av. Sen är det nog så också att om man kommer och besöker Sölvesborg, så kan nog vissa platser betyda mer eller mindre i livet beroende på var man är i livet. Absolut. Har man småbarn, är man tonåring, är man ett litet barn eller ja, så är det. Äldre vuxen, så varierar nog det. Ja, absolut. Ja. Smidigheten är nog det som gör att man väljer vissa platser. Precis, ja. Ja, så är det. När man engagerar sig politiskt,
så blir man ju på något sätt en offentlig person. Man behöver inte bli offentligt liksom över Sverige nationellt, utan man kan ju bli det kommunalt eller regionalt. Mm. Här blir ju du liksom lite kommunalt ju. Mm. Folk vet vem man är och folk vet vad man gör. Mm. Hur hanterar du det? Jag försöker ju hålla mig lite ifrån rampljuset. Det är inte så svårt i vår kommun heller, för vårt kommunalråd lyser ju väldigt starkt och uppskattas ju av många att ha i rampljuset. Så det känns lätt för mig att hålla mig bakom gardinen. Och där trivs jag nog bäst. För mig är det politiska hantverket mycket, mycket viktigare. Och där känner väl jag att jag tror inte att sölvesborgarna förstår egentligen hur mycket moderat politik det är som har genomförts de här åren. För att vi inte syns så mycket. Och det kan ju klart vara en nackdel för oss. Men vi jobbar desto mer. Mm. Vi har haft covid som har gjort att de sociala medierna har ju fått bli vårt nya kommunikationssätt. Mm. Därför så ser vi ju nu hur saker och ting ändras snabbt. Jag tänker, vi har ju precis haft en Killeboom-festival där folk helt plötsligt har fått vara sociala igen ju. Så att man hoppas ju att det fysiska mötet kan vara det som liksom blir, som vi kommer se här nu framöver i höst. Håller jag med dig om. Ja. Mm. För de sociala medierna, ibland så är de sociala medier. Är det socialt? Jag tycker nog egentligen inte det. Nej. Det är så enkelt att sitta och dela med sig av sina åsikter utan att behöva ta konsekvenserna för att man gör det numera. Det är en helt annan sak att skriva någonting om någon än att säga det rakt i ansiktet på den personen och benämna den vid namn. Mm. Det är inte lika lätt. Och därför har vi andra problem att jobba med i samhället. Mm. Det har det. Vi. Det har vi. Om du ser till när du var ung och du fick barn och bildade familj och så. Vad tar du med dig av den tiden och får med dig till dina barn? Ja, jag tror ju att vi i vår familj har en sån god sammanhållning som vi har beror på att jag fanns för dem hela tiden, oaktat när och var. Så visste de att mamma och pappa är där. De finns alltid där. Tillgängligheten? Alltid. Den är viktig? Ja. Ja. Extremt viktig. Och vår äldsta flicka, hon är 40 och hon ringer ju, alltså händer någonting så är det ju oss hon ringer. Mm. Det är det ju. Och, eller kommer. Vi bor ju så nära varandra som sagt, så att de kan ju lika gärna komma förbi. Och det var så jag ville det skulle bli. Och då känner jag ju att då har jag ju klarat av den uppgiften. Mm. Vad skönt att få känna sig nöjd med det. Ja, jag är jättenöjd med det. Det är jag verkligen. Men när man tänker på livet, ur kriser sker utveckling. Mm. När man går igenom kriser så brukar man ju alltid hitta någonting som blir ens ledord eller ens tanke som man har. Det här fick man ju resa mig igen, eller det här tänker jag alltid på när någonting händer mig. Har du någon sån självledarskap som du har som driver dig? Ja, det kan ju kanske höras rosenrött när jag pratar om mitt liv så här långt, det har ju naturligtvis varit sin beskärda del av sorger och bedrövelser i mitt liv också. Och jag tror att min starka tro kan hjälpa mig att ändå hitta det där. Det hörs ju så ut som en floskel, men ändå hitta det där positiva. Oaktat om det är någon nära som går bort eller någon idiot som sitter och spyr galla över en på nätet, ja, jag kan på något sätt bortförklara det så att jag ändå kan lägga det under mattan. Mm.
Då är det att självleda sig själv, att leda bort sig själv. Ja. Och då är ju tron som hjälper till med det. Ja, det är det. Radio Sölvesborg. Då var jag tillbaka här igen. Radio Sölvesborg 92,0. Malin möter Kit Mårtensson som är gruppledare för Moderaterna här i Sölvesborgs kommun. Och vi pratade lite om skolan. Kit, hon berättade att hon har läst till sjuksköterska. Och dessförinnan så läste du upp dina betyg på komvux. Så sa du här lite att kraven blev väldigt höga när man läste på komvux som vuxen. Kan du berätta lite vad din erfarenhet är kring det? Ja, jag började ju som sagt i skolan samtidigt som vår yngste son började i nollan. Så började jag på komvux. Och fyllade ju mitt schema så att jag skulle kunna söka in både då till sjuksköterska eller till präst. Insåg ju ganska snart att jag hade extrema krav på mig själv. Jag var ju inte nöjd med ett G eller ett VG, det skulle ju vara MVG på allt. Så, och tänker ju att såklart för att jag var 37 år när jag började skolan igen och då dög ju ingenting utom det bästa liksom. Hade man tänkt så när man gick på gymnasiet som 16-åring, då hade man ju haft en bra grundbult att stå på. Min gymnasietid när jag slutade grundskolan, den var ju allt annat än kantad av hårda studier. Jag valde ELTL för att jag älskade att räkna. Och det var liksom bara därför. Inte en tanke på vad jag skulle jobba med. Utan bara för att jag skulle få räkna. Det som var kul just under den tiden. Precis. Ja. Och det hade man ju önskat att man hade haft lite mer förstånd när man var i den åldern. Men jag tog igen det ju med råge. Men insåg ju också att de här delade planerna jag hade på antingen diakonhållet eller prästhållet var jag tvungen att välja diakon som då innebar att jag behövde en sjuksköterskeexamen. För att jag insåg ju att pendla till Lund och plugga i 5,5 år, då hade jag inte haft något äktenskap kvar när jag var färdig. För så mycket tid som jag la ner på mina studier så hade det aldrig funkat. Jag hade fantastisk hjälp och stöd hemifrån, både av min man men kanske främst mina barn. Min man, han tyckte inte det var så käckt att jag lämnade hemmet. Men ja, han fick finna sig det och det har gått bra. Hur skulle du, om du hade fått göra om när du började i skolan där och sen när man kommer vidare, det blir ju oftast när man börjar gymnasiet som sätter liksom grunden lite till hur man kan ta sikte sen. Hade du velat säga någonting till den, var det Kit Mårtensson som du hette då eller vad hette du? Då hette jag Kit Sjöström. Ja. Ja. Ja, jag hade väl kanske velat ge henne en liten uppsträckning så att hon hade skött sina studier lite bättre i unga år för att kunna göra lite enklare val när man sen blir äldre. Jag tycker egentligen vi har för höga krav på våra ungdomar att kunna veta vad man vill bli när man är 15 år. För vem vet vad man vill bli när man är 15 år? Det är ju egentligen helt galet och man ska ju kunna ha möjlighet att och byta karriär och öka mitt i livet också. Men man hade gjort sig en tjänst och man hade satsat på sin gymnasieutbildning så hade man haft den grundplåten att stå på för att sen kunna välja olika vägar i olika delar av livet på ett lättare sätt. Sen är det kanske så också med att den Kit som hade gjort den resan kanske inte är den Kit som sitter här nu då. Det är det ju inte. Nej. För du berättade också innan att du varit hemma mycket med dina barn tills då i 14 år. Mm. Och just hur det, vad man gör för ekonomiska avkall för att kunna få den tiden. Mm. Hur tänker du när du pratar med dina barn kring det? Som, för jag har förstått att du har barnbarn. Ja, jag har barnbarn. 5, snart 6. Mm. Alltså... Att värdera saker i enbart pengar, det är ju helt förkastligt.
det är det ju. Mm. Vi är ju medvetna om, jag och min man, att vår ålderdom, den kommer inte bli så ekonomiskt behaglig som för många andra i vår ålder som borde ha betalda hus och höga pensioner och väntade. Det har ju inte vi, dels för att han levde sin dröm som fiskare och kanske gjorde det 20 år för länge med tanke på utkomsten, och dels för att jag ju aldrig kan jobba in en pension i och med att jag valde att vara hemma med barnen. Men skulle göra om det alla dagar i veckan. För det finns ingenting som kan mäta sig med att ta hand om varandra. Det finns inga pengar i världen som kan uppväga det. Och vinsten har ju du i dina relationer. Ja. Vad var det du sa? 3-4 kilometers mellanrum? 4 kilometer ja. Kan jag cykla, och då har jag kunnat besöka alla 4 barn. Är du själv uppvuxen på det sättet med dina föräldrar? Nej, det är jag inte. Mamma och pappa skildes när jag var 2 år. Så jag växte upp med mamma och 2 systrar. Och mamma fick ju kämpa hårt på den tiden, så var det ju inte så enkelt att vara ensam med barn. Mitt om 60-talet. Så i tag hade hon 3 olika jobb för att kunna få runt det med oss. Men jag tycker hon lyckades rätt så bra. Ja. Och på den tiden fanns det inte förskola och fritids, utan ni, misstänker jag, passade varandra. Ja, vi var hos dagmamma också, och jag var ju hos dagmamma längst. Jag var minst i syskonskaran, och den dagmamman som jag minns mest, tant Marta, hon var ju en stor person i min uppväxt, för hon fanns ju där väldigt mycket för mig när mamma var tvungen att jobba. Vad häftigt ändå. Du har ändå gjort ganska ganska stor resa från det att du växte upp till hur du själv fostrade barn, och se till hur samhället ser ut idag med barnuppfostran, och liksom hur man lever i en familj. Att det kan vara väldigt olika och varierande. Jag funderar på Kit. Vad gör du när du ska slappna av helt och hållet? När du ska, hur samlar du energi? Skingra tankar? Tänkte vi kan avslutningsvis ge den. Ja, alltså bästa tankeskingraren, det är ju att gå och sätta sig i köken. Det är det. Sjunga eller vara tyst? Eller lyssna på bägge delar. Det sjunga ger ju jättemycket, men även sitta i kökbänken och bara, ja, lyssna såklart, men även bara tömma huvudet. Ja. Och sen ska du ju vidare här när denna intervjun är klar och vara med om någonting som du, liten del av det du ville jobba med. Ja, jag ska viga ett par nu klockan 5 idag. Ja, 30 minuter går snabbt. Det gör det. Ja. Jag tackar för att du ville vara med. Tack för att jag fick vara med. Och ni har lyssnat på Radio Sölvesborg 92,0. Malin möter Kit Mårtensson. Radio Sölvesborg.